hemmaplan alltså Formiga, Brasiliens mittfältsstjärna i Malmö. Tina, vad betyder det för malmöiterna? Ja, hon kommer betyda väldigt mycket för deras anfallsspel framförallt. Hennes fart och rörelse kommer att betyda oerhört mycket för deras avslut och sätt att komma till avslut. Och för hela allsvenskan, attraktion. Ja, absolut. Tipslördag har träffat Formiga inför hemmadebuten. Mas achei, pelo menos até aqui, mal bonito, né? Em 95 eu estive aqui para jogar o Mundial, onde eu tinha 16 anos, só que eu não tive a oportunidade de conhecer a Suécia, né? E agora eu estou tendo a oportunidade, estou achando muito bonito. Elas usam mais a força, né? Os brasileiros já é mais habilidade, né? Já é aquele gingado brasileiro para o samba, né? Mas isso para mim não vai ter nada não, que se é para usar a força, a gente usa junto com a habilidade. Misturando a força com a ginga, né, brasileiro, dá tudo certo. Formiga, myran som hon kallas bland lagkamraterna i Brasilien, har egentligen ingen koll på hur många landskamper det blivit. Men vi minns henne från VM för ett år sedan i USA där det blev spel mot Sverige och i Aten OS för en månad sedan där det blev silver. Då fanns ju också Marta, Umeås stora stjärna, med. Och hon har förstås betytt en hel del om det skulle bli en flytt till Sverige eller ej. Jag tror att det var den första brasileira att vir para Suécia, né, jogar. E onde abriu as portas para as outras, né, que e também eu penso que joguei bem em Olimpíadas, né, para que o mundo se interessasse por mim também, que eu fiz a minha parte para que isso pudesse acontecer. Marta är nog lite mer spektakulär skulle jag vilja säga. Jag tror att Formiga har bättre arbetskapacitet och jobbar över större ytor än vad Marta gör. Men Marta är mer spektakulär och gör kanske allting i lite högre fart. Se jag får konvite novamente e eu me sair bem aqui, com certeza gostaria de voltar. Isso vai depender deles.